Ja, nu ligger de alltså etta på USAs topplistor. Och det är bara ABBA och Björn Skifs som lyckats tidigare med samma bravad. Från svensktoppen till toppen av Billboardlistan. Hur hamnade vi där? Det här är historien om det svenska popundret. Ja, där sitter Marie Fredriksson och lyssnar på ännu en fullsatt arena. Året är 1991 och Roxette spottar ur sig den ena superhitten efter den andra. Ja, Roxettes enorma genomslag över världen är på gränsen till absurd. Extra anmärkningsvärd med tanke på att hela deras internationella karriär från början var en tokflopp. För även om de var älskade hemma i Sverige från start så var det ju inte vår kärlek de egentligen var ute efter. Ja, idén med Roxette från första början var ju att försöka komma ut utanför Sverige. Det har varit en gammal dröm vi har att försöka slå utomlands och försöka att nå ut till ett annat land än Sverige. Precis som när man spelar fotboll så vill man bli fotbollsproffs. Så vi får väl se hur det går. Ja, vi får se hur det går, för Roxettes resa ut i världen, den är både lång och fascinerande. Kantad av kamp, besvikelse och inte minst en slump. Så bizarr att den inte ens går att hitta på. Även om du tänker att du ska bli Ameriketta så vägen dit kommer inte se ut som du tror. Och det har man ju lärt sig i livet, att när du minst anar det så händer det. Ja, den här serien handlar om hur svensk popmusik blivit en maktfaktor. Och i det här avsnittet så ska vi ta avstamp i 80-talet. En era när Sverige länge sitter fast på avbytarbänken. Det är också det decennium som är startskottet på Per Gessles mäktiga popresa. Jag tänker tillbaka på den tidiga Gyllene Tider, alltså 1980, 81, 82. Det var någon sorts blandning av chocktillstånd och att man bara hängde på. Man körde så mycket man kunde liksom. För att man visste ju liksom ingenting vilken sekund det skulle ta slut. Ja, som frontperson i Gyllene Tider blir Per Gessle popstjärna deluxe. Nästa låt handlar om sex. Ja, det är TV2-flickor som ska sättas på. Ett liv som ska levas, sommartider och så en massa prat om omplugget och pop och bio såklart. Jag vill känna din kropp emot min. Den blev ju så enormt stor. Jag tror den låg etta 16, 17, 18 veckor och sånt där. Det snackades om att den sålde i 60 000 exemplar den här singeln. Ja, mycket mer än så. Mycket mer? Ja, det är en bra bit över 100. Okej, hur som helst en riktig svensk popklassiker som får typ halva tonårssverige att gå till skivaffären. Däremot var det inte lika många som köpte den här versionen. Nej, det kom aldrig ut den här. Det var en promise-single. Gyllene Tider på engelska under namn Modern Times. Det blev inget. Det gick inget bra. Inget bra, nej. Nej, det händer såklart ingenting för Modern Times. Men det här, det är knappast sista gången Gessle försöker erövra världen. Vi ska återkomma till det. Ja,
i början av 80-talet är ABBA fortfarande ute på sitt segertåg över jordklotet. Lilleputtlandet Sverige förknippas äntligen med något betydligt finare än mjukporr. Låter ju som guldläge för andra svenska artister att ge sig ut i världen då. Det är bara att grabba tag i ABBAs stafettpinne. Men ingen verkar riktigt sugen på att plocka upp den. 1980 som jag lever mitt i. Nej, går man igenom topplistan runt den här tiden så hittar man försvinnande få svenska artister som ens sjunger på engelska. Det finns bara en av mig och det är jag. Eller så här, det sjungs såklart även på engelska, men vill du ha en karriär på hemmaplan, då är det bara att rätta sig in i ledet. Som exempel kan vi ju berätta historien om en av våra allra mest folkkära artister. Ja, ingen svensk sommar utan Thomas Ledin. Men det här, det är ju väldigt långt från hur karriären en gång började. And show you that time is a measure for love. You use when it's gone. Jag är 19 år, spelar gitarr, sjunger, skriver egna låtar. Ja, det är ju med nylonsträngad gitarr och texter på engelska han allra först dyker upp. Men för att få ut sin musik i världen, ja, då måste man först ta sig över den svenska proggmuren. Lägg av! Ni fattar ingenting! Uppror är vårt klassamhälle! Jag släppte ju mitt engelskspråkiga album Restless Mind 1972. Och det var när proggen var som störst, eller att den i alla fall, det var då den välde fram och blev väldigt stark. Att sjunga då på engelska, det var ju suspekt helt enkelt. Man skulle sjunga på svenska. Det förstod ju inte jag. Men sen under följande år, då märkte jag ett förväntan på att jag skulle skriva på svenska. Melodifestivalernas speciella följetong och sega gubbe Thomas Ledin. Du kommer väl ihåg när filmen var ifrån Hollywood? Ja, Melodifestivalens egna sega gubbe, ja. När Ledin tar sig in i vardagsrummen, då är det på bästa sändningstid. Men schlagerhits och folkparksturnerande till trots, drömmen om utlandet, den finns kvar. Ja, en litet öga hade jag. Och just som 70-talet är på väg att ta slut så öppnas möjligheternas möjlighet. Någonting är på gång. Sen blev jag ju signad. Det var Benny som tog initiativet, pratade med Stickan att vi borde nog signa Thomas till Polar här. Ja, men visst. Thomas, han blir inte bara skivbolagskollega med ABBA. Han blir dessutom ihop med Stickans dotter, Marie. Äntligen dags för Ledin att prova sina internationella vingar. Ja, när jag kom till Polar, då var det en uttalad förväntan från skivbolaget. Vi vill att du ska skriva på engelska igen. Du ska ut i världen. Och som en del i Polarfamiljen får Thomas Ledin även åka med på ABBAs världsturné. Först och främst som bakgrundssångare, men inte bara. We would like to give them a chance to play a song written by Thomas Ledin. He's a really talented singer and songwriter, and I think that he has very much to look forward to for his future. Jag snackar om chans att få visa upp sig. Kväll efter kväll får han framföra en låt för ABBAs publik. Det här är extremt bråda dagar för Mr. Ledin. Thomas Ledin. Mitt i pågående turné så lyckas han nämligen också vinna Melodifestivalen och flyger till Holland för Eurovision-final. Nu kommer Thomas Ledin från Sverige och han har legat på träningsläger med ABBA. Ni kanske minns hur det gick för dem när de var med i den här tävlingen 1974. Just nu vill jag leva, just nu. Du vinner Melodifestivalen, representerar Sverige, du har stått på scen med ABBA, du har kontrakt på Stickans Polar, du har liksom ABBAs muskler, du har deras rykte och deras musiker på skivan. Det låter ju lite som att du hade öppet mål. Hyfsat läge. Lägg straffen nu. Upp i krysset.
again for a good time. Ja, Europa är inte redo för Thomas Ledin. Placeringen i den där finalen är blygsam och inga ABBA-muskler i världen lyckas heller riktigt få fart på Thomas utlandskarriär. Vill man vara snäll kanske man skulle kunna kalla det stolpe ut. Så naturligtvis var det en stor besvikelse. Men jag gav ju inte upp på något vis. Jag skrev ju som attan och fick tillräcklig positiv feedback för att känna att men nästa gång, då funkar det. De första åren på 80-talet försöker så Thomas balansera sin svenska publik med internationella satsningar. Men resultatet är rätt tydligt. Varken vi svenskar eller några andra är tillräckligt intresserade av Thomas Ledin på engelska. Jag bara landar lite på Human Touch där. Den innehåller ju en av dina mest bekanta melodier. Jag måste ha ett par glasögon. Jaha. It's hard to believe that after such a long time. Ja. Jag fick alla förutsättningar. Den enda som inte riktigt levererade, det var jag. Så är det ju. Och så i efterhand så tror jag att jag sitter ju inte här och gråter direkt utan tvärtom. Jag är jävligt glad att jag fick chansen. Nej, någon internationell popstar, det blev han aldrig. Men tro nu inte att Thomas Ledin är ensam om sina internationella satsningar. Hello, this is Carola. Right now you listen to my latest single called Hunger. God bless you. Du måste ju ha ett problem och det är ju det här med utlandet som svenska artister har väldigt svårt att slå utomlands. Nu försöker ju du på olika håll, men det har inte gått så bra, va? Jo, det har gått väldigt bra. Jag sa just att det har gått väldigt bra. Ja. Ja, det är många som provat lyckan, men så mitt i alltihopa så finns det de som knappt ens försöker, men som lyckas ändå. Ja, det här det är inte bara 80-talets allra första singeletta i Sverige. Nej, Oh Susie tar bandet Secret Service högt upp på listorna över hela Europa. Alltså, många har försökt förklara hur det gick till när Secret Service blev ett av popvärldens hetare band där i början på 80-talet. Nu är det faktiskt din tur. Sanna historien. Ja, okej. Varsågod, börja. Hey baby, want to take a chance? Say that you let me have this dance, but let's dance. Ja, kommer ni ihåg Ola Håkansson? Den coole lille sångaren från ett av 60-talets mest populära band, Ola and the Janglers. Men hur var det nu? Hade inte han pensionerat sig från livet som popstjärna? Jag tror jag fick en liten kris som många får då, tror jag. Att vad gör jag nu ungefär? Och jag tror att min räddning var att skriva in mig i skolan då och börja plugga igen. Ja, och de här åren i skolbänken blir också början på Olas nästa popäventyr. För även som student måste man ju kunna försörja sig. Nu hittar du på något konstigt här. Då är det så här. Här får du. Ja. Fan, hörru du. Alla de här killarna som är med då, istället för att köra taxi, för jag hade ingen taxikort, så då bildade vi ett band som körde på fredagar och lördagar som extra pengar. Och då var det ju liksom dansband. Så det blev det Ola Frukt och Flingor. Ja, det borde nästan vara omöjligt, men tänk att ungefär det här gänget om några år ska klättra på Europas topplistor. Alltså, jag kommer ju inte ihåg de här. Men först ska de landa i Sveriges största underhållningsprogram, Melodifestivalen. Det känns som jag vandrar fram i utnötta skor. Ja, de är förvisso chanslösa mot Ted Gärdestad, men under namnet Ola plus 3 skräller de ändå till med en 3:e plats. Ja, framgången den är så pass stor att bandet skickas in i skivstudion.
Och den sista låten nästan vi spelade in där, det var en låt som heter Osusi, fast på svenska. Och den heter då Osusi, bara vi två vet. Osusi, det är vår hemlighet. Nej, jag kommer inte ihåg hela. Ja, den där skivan, den går hur som helst inget vidare och här kunde historien mycket väl tagit slut. Men 2 av Stockholms hetare DJs, de vill annat. De hör en potentiell danshit, men då måste den såklart vara på engelska. Så spelade de den och sen så kom de tillbaka och sa vi måste ge ut den. Alltså, det är världens tryck, folk älskar den här låten. Och jag sa, men det finns ju inget band, så alltså, det är ju ingenting. Och dessutom, vad var jag då? 34, va? Man börjar inte sin popkarriär då. Jo, tänk för att man kan det. Bandet döps om till Secret Service och med engelsk text börjar Osusi klättra. Och inte bara i Sverige. What is this? Is it available for France? Sådär. Och den var väl då available for France. Frankrike, Tyskland, Italien, exakt hur och var det tar fart, det är en smula oklart. Men vi kan konstatera att våren 1980 blir Secret Service ett av Europas hetaste band. När jag kom in i Frankrike, i Paris, liksom, kom in på en restaurang så här, då reste sig folk ofta upp så här och började applådera mig. Och som svensk vet man inte vad fan gör man. Vad man gör? Jo, man följer upp med fler hits såklart. Jag förstod att de var väldigt duktiga ute i Europa med att åka promotare och ungefär som jag hade gjort det. Men de hade låtarna och soundet. Hello. Hi. What are you doing here and who are you? As you see, I'm taking photographs. Yes. I'm Didi Zil from Bravo magazine in Germany. Men hur stora var ni då? I vissa länder var vi duktigt stora. Så just så här, Tyskland, Frankrike, Spanien, Italien. Och sen så ganska mycket i Sydamerika faktiskt. Du, ni spelar ju inte så mycket i Sverige. Kan du inte berätta lite om var ni brukar spela? Ja, vi spelar aldrig i Sverige. Vi spelar aldrig egentligen någonstans. Vi gör tv. Ni gör bara tv? Ja, vi har ju vanliga jobb. Det är ju amatörorkester. Ja, det känns nästan lite vänsterhand. Secret Service playbackar sig genom Europas och Sydamerikas tv-studior. Tills den dagen Ola kommer till insikt. Jag kan inte ställa mig där framför liksom skrikande italienska 14-åringar liksom, som 40 år försöker liksom köra poplåtar. Jag bara, det här går inte. Så jag slutar faktiskt då. Ja, men tro nu inte att Olas insatser för svensk popexport tar slut med Secret Service. Ja, från Army of Lovers och hela vägen till Sara Larsson. Som producent, låtskrivare och branschorakel viger han än idag sitt liv åt att försöka sprida svensk popmusik i världen. Ja, han är den svenska popexportens kanske mest givna galjonsfigur. Men tillbaks till 80-talet, för bland det sista Ola gör som artist, det är att sjunga en duett med självaste Agneta Fältskog. Mäktig final som leder oss in i nästa kapitel. För vad händer egentligen med ABBA efter ABBA? Ja, vi skriver en musical. Ja, och när ABBA-gubbarna hänger på sig dragspel och börjar fila på musikaler, ja, då släpper både Agneta och Frida soloskivor. Försäljningsmässigt kan ingen av dem mäta sig med Abbas framgångar, men det säger egentligen allra mest om ABBA. Och även Björn och Benny sätter fortsatt avtryck på poplistorna. Den här Chess-hitten är en av 1985 års allra största hits i världen.
på tal om ABBA och musikalia. Idag är ju det synonymt med Mamma Mia och Meryl Streep. Men visste du att det dök upp en musikal baserad på ABBA-låtar redan 1983? Abacadabra, ja. Målgruppen var barn och Frida själv dök upp i den franska tv-versionen. Men tillbaks till Sverige nu. För hur går det egentligen för våra vänner i Gyllene Tider? Ja, efter några år av exceptionella framgångar ska pojkarna från Halmstad bli till män. Det svenska försvaret kallar och Per, han gör ett försök som soloartist. Så stanna tillsammans med en gammal vän. Fast helt själv är han ju inte förstås. Du har lust så har jag lust att leva. Om du har lust så har jag lust att vara. Resten av gänget ligger alltså i lumpen. Och är Marie då ditt nya stöd här i livet? Ja, visst. Nej, men berätta, var kommer du ifrån, Marie? Halmstad. Ja, det är klart. Vill du älska då? Alltså dyker hon upp med en röst bättre än de bästa, Marie Fredriksson. Och hon har inte bara Halmstad gemensamt med Per Gessle. Vi satt ju och fantiserade och drömde om att kanske göra någonting tillsammans och försöka komma utomlands någon gång. Någon gång, ja. Först och främst är det nämligen Gyllene Tider som ska prova sina internationella vingar. Vad ska ni heta då i utlandet? Gyllene Tider, har du några bra förslag där eller? Nej, vi är tacksamma för alla förslag faktiskt. Vi vet inte. Den här plattan kom 1984. Den kom precis efter min första svenska soloplatta. Och så släpptes den i USA under namnet Roxette. Och jag kommer ihåg att jag var på Tower Records i Los Angeles och hittade den här i facket bredvid Roxy Music. Och det gjorde mig väldigt, väldigt glad. Men jag tror vi sålde ett ex, nej men ett par hundra ex kanske. Den stod kvar där helt enkelt? Ja, nej, typ. Den stod nog kvar när Tower Records gick i konkurs. Ja, Roxette är vid det här laget alltså samma sak som Gyllene Tider, fast på engelska då. Men det spelar ingen roll vad de heter. Det går faktiskt ingen vidare för den där skivan hemma i Sverige heller. Det går desto bättre för hon där bak i kören. Det här ska bli den bästa dagen i mitt liv. För då är hon ju en artist på väg upp och blommar ut och hennes resa ser väldigt ljus ut. Och jag är ju precis tvärtom. Jag är ju en föredetting, 25 år gammal föredetting liksom. Ja, Per försöker med en soloskiva till. Resultat, magplask. I ärlighetens namn är det här knappast hans bästa period i karriären. Det var ju väldigt mycket motstånd i vissa kretsar inom Maries sfär att börja jobba med mig. För att de tyckte att det var onödigt och det var ju bättre att fortsätta med Maries svenska resa och så småningom då kanske göra någonting på engelska med henne som soloartist. Men så händer något som ska förändra saker och ting. Gessle får nämligen i uppdrag att skriva en låt till Pernilla Wahlgren. Han går igång direkt och snart imper ner en demo på Pernillas skivbolag. Men vad Pernilla Wahlgren egentligen tycker om den här låten, det är något oklart. Per väntar på ett svar som aldrig verkar komma. Den här låten blev ju liggandes och av någon anledning så hörde chefen på EM i mitt skivbolag, han hörde den här demon då. Så sa han, översätt den här låten till engelska och spela in den med Marie så har du den här låten som du alltid har pratat om du vill göra med Marie. Ja, är den. Ja, med engelsk text förvandlas Svarta glas till Roxettes debutsingel. Men så, du ser också på skivomslaget, där är inga bilder på oss. Det är ju för att EMI då, en viss del av EMI ville ju inte riskera Maries karriär. Utan det här var ju liksom en anonym bild och om den skulle floppa så skulle liksom, det var ingen skada skedd så här.
Men skivbolaget har garderat sig i onödan. Neverending Love blir en svensk superhit. Fredriksson, vi får se lite marschdans. Så med lite vind i seglen kliver Roxette in i studion för att göra en hel skiva. Med sig, förutom poplåtar, har de både en videokamera och extrema ambitioner. Ja, de har till och med tryckt upp tröjor med texten Today Sweden, tomorrow the world. Europe my ass. Ja, kalla det hybris, men det ska inte bli en skiva för hemmamarknaden. Ni ser det här, folk ligger ju etta över hela världen. Den hitten. Europe, who knows? Europe my ass. Ja, men det var ett jäkla tjat om Europe. Ska vi kanske reda ut det? För det är ju inte kontinenten Europa de pratar om. Nej, under tiden som alla varit fullt fokuserade på hur svensk pop ska slå i världen så är det istället ett hårdrocksband som kör om på insidan. Yes! Var du lite avundsjuk? Klart att vi var, om inte annat på deras frisyrer. Ja, dags för historien om hur 5 långhåriga killar från Upplands Väsby blir till ofrivilliga popstjärnor. Och när vi kommer in i handlingarna, ja då är Europe i full färd med att få ett första genombrott. Guldmedaljörer! Europe! Ja, Europe vinner rock-SM. Året är 1982 och hårdrock det anses än så länge som provocerande, ja rent av kanske lite farligt. Det var ju liksom många som undrade, hur ska det här gå? Även juryn liksom. Vad är det här liksom? Och sjunger på engelska gör de också. Så det var lite motstånd också, men för vi hade varit hos några stycken och presenterat demos, men de har sagt, kan inte sjunga på svenska istället? Men nej. Hårdrock på svenska? Nej, allt annat än texter på engelska är såklart otänkbart, vilket gör rocken internationell. Dessutom är ju tuffa riff och vinande gitarrsolon ett universellt språk i sig. Ett språk vi i Sverige visat oss vara bäst i klassen på. Från Yngwie Malmsteen till In Flames och Ghost, svensk metal har en särställning i världen och är såklart värd en helt egen programserie. Men det finns alltså lite plats även för distade gitarrer i ett popprogram som det här. För det råkar nämligen vara så att någonstans mitt i detta 80-tal så tar sig hårdrocken även in på poplistorna. Ungefär på samma sätt som att hiphopen dominerar dagens topplistor så gjorde den melodiösa hårdrocken detsamma under en era. Ja, Bon Jovi, Van Halen, Mötley Crüe, Def Leppard, Whitesnake, Guns N' Roses och så vidare. De säljer inte bara album i miljoner, de har hits. Ja, det är knappast någon slump att typ halva den svenska låtskrivareliten, gänget som dominerar dagens topplistor, var hårdrockare på 80-talet. Och ett av alla band som hamnar så där exakt rätt i tiden är alltså våra vänner i Europe. Och på låten som tar dem ut i världen, ja, där är det inte ens en gitarr som sätter tonen. Och det var... Det var så... Och det var ljudet som gjorde att jag ville jobba vidare på idén. Då ville jag bryta mig loss. Jag ville vara den generationen som gjorde något annat än rock och poplåtar. Jag ville göra någonting som stod ut lite grann. Ja, men innan det där ska bli till 80-talets mest kända rockfanfar så ska den ta omvägen via ett diskotek. Klockan 12 på fredagar när nattklubben började, då var det en liten show med ljus och så min demo testade vi där då. Och vi hängde väl och så, det var väl cool liksom. Men sen så började vi diskutera ibland. Det där kanske skulle kunna vara någonting för tredje plattan. Vi letar ju efter en öppningslåt, någonting som kan få liksom
folk excited och spännande intro liksom. Det där kanske kan bli någonting. Jo tack, den där fanfaren blir inte bara öppningen på Europes 3:e skiva. The Final Countdown blir biljetten ut i världen. Det gick ju så otroligt fort så att vi toppade ju listorna runt om i hela Europa och runt om i världen inom loppet av några veckor. Shit, vad hände här? Nummer 1 i 27 länder eller 28 länder. 4, 3, 2. Och sen var det liksom ingen återvändo. Sen var det cirkusen i full gång. You conquered the world with this darn record. That's right, the Final Countdown made it happen. Let's hear this. Europe live on the radio. Stilen, soundet och låtarna. Ja, Europe har alla rätt för att lyckas som rockband i mitten av 80-talet. And they all just look so sweet. And I love Joey's accent. I love the accent. Oh yeah. Ja, och Europe de följer upp med fler hits, inte minst den obligatoriska powerballaden. Men det var ju som det var med Final Countdown. Det var en lite annorlunda platta. Men det var ju en crossover. Och då slungades vi in i en popvärld med posters och intervjuer och familje-tv-show i Frankrike. Och för livemusiker var det lite jobbigt faktiskt. Det var ju liksom, man bara, vad fan har vi hamnat i nu? Va? Samtidigt som man tyckte att, fan vad bra det går. Fast är det bra? Går det bra? Мне приятно представить самую популярную группу в Европе 1986 года. Группа Europe. Ja, lite mot sin vilja blir de lika mycket popidoler som rockstjärnor. Hur som helst, Europe säljer i miljoner. Deras genomslag är det överlägset största framgången för en svensk akt sedan ABBA. Det är klart vi var avundsjuka på deras framgång. Samtidigt så var det ju otroligt häftigt att de faktiskt lyckades, framförallt i USA. För det var ju liksom, de visade någonstans att det faktiskt gick i vår tid. Men ABBA var ju så långt tillbaka så det kunde man liksom inte riktigt räkna. Roxette heter ni. Ja. Marie Fredriksson och Per Gessle. Ja. Och ni ska bli världsberömda nu vad jag förstår. Ja, det är klart. Ska vi. Ja, självklart. Men nej, inte ens norra Europas största axelvaddar får den internationella marknaden att vakna. Roxette är väldigt långt från världen. När vi gjort första Roxette-albumet så hände ju inte det albumet alls. Skivbolagen i Europa vill inte ens släppa plattan. Och vi undrar varför, för vi tycker plattan den har ju faktiskt sålt dubbelplatina i Sverige och Kanada har ju faktiskt släppt den. Men de vill inte röra den med tångens. Så säger tyska EMI då, vårt skivbolag i Tyskland, säger att skriv en jullåt så kanske det blir lättare för oss att få in er på radion. Så jag går hem och skriver en jullåt som heter It Must Have Been Love, Christmas for the Broken Hearted. Och den är en jättestor låt för oss i Sverige, 87. Tyskarna vill inte ens släppa den heller, så den kommer inte ut. Ja, ännu en internationellt refuserad Roxette-låt. Och eftersom Per och Marie berättat i typ varenda tv-program om hur de satsar på utlandet, ja då går det att ana en viss besvikelse, trots framgångar på hemmaplan. Berätta om era kommande Roxette-äventyr. Ni satsar på en internationell karriär. Ja, vi ska i alla fall ge den en chans till. Det är så kul, så vi måste försöka. Ja, skam den som ger sig. Och medan Per börjar skriva på nästa skiva, ja, då ska vi sticka emellan med ett av de mest osannolika äventyren för svensk musik under hela 80-talet. För om du råkade befinna dig i USA runt 1986 och slog på tvn, då skulle det här kunna dyka upp. From Nashville, the country music capital of the world, New Country presents Kiki Danielsson. Wasn't that love last night? Wasn't that something? Wasn't that love? Jo, men visst är det allas vår Kiki Danielsson som har en egen liveshow i countryns självaste huvudstad. I'm Kiki Danielsson from Sweden, in case you're wondering about my accent. And don't slam the door when you get out of my life. Och nog
känns det hyggligt naturligt att se Kikki på amerikansk primetime. Men i själva verket var det där med att komma ut i världen som artist något hon aldrig ens vågat drömma om. Det var en sån utopi så det fanns inte. Det hände alla andra men aldrig mig alltså. Nej, men inte, hur skulle det se ut? Nej, jag tror inte ens jag skänkte den tanke. Nej, från början ligger Kikkis fokus helt och hållet på kära gamla Sverige. Först som hårt slitande dansbandssångerska i Visex och så småningom via Lasseholm och melodifestivaler med olika upplagor av gruppen Chips. Nu är det något stort på gång. Ja, snart ska någonting hända. Och det här är förmodligen Kikkis mest välkända försök till en internationell popkarriär. Inte lika många har koll på det här försöket. Ja, det har varit många olika konstellationer av Chips. Till och med jag kommer ihåg den rev hål i Lasseholms tröja där. Ja, tänk vad man kan hitta när man gräver runt på internets mest bortglömda kyrkogårdar. Chips på tysk tv, inte helt bekväma som popartister. Och för Kikki är det alltså en helt annan genre som ska ta henne ut i vida världen. Jag hörde ju och kände själv att när jag sjöng en låt som klassades som countrylåt, att då föll alla bitar på plats. Så jag tycker jag sjunger bättre. Och engelska är ju ett betydligt mjukare språk att sjunga på. Kikki hittar hem i den amerikanska musikkulturen och det är också hennes röst som ska ta henne över Atlanten. En dag får hon reda på att hon vunnit en tävling. Kikki har blivit utsedd till hela Skandinaviens countrydrottning. Hade det skett via radio, jag hade inte en aning. Vi skulle ner och hämta vårt pris då i Texas. If you're gonna play in Texas, you gotta have a fiddle in the band. Ja, Kikki landar i Fort Worth, Texas. Men när hon nu äntligen ska få sjunga i countryns hemland, ja, då har hon åkt på en praktförkylning. Jag skulle sjunga 5 låtar. Och första låten så det blev sämre och sämre och sämre. Don't talk in my doorstep anymore. Jag kommer från ett land nära Nordpolen, sa jag. Och min dröm har så länge varit att få komma hit och sjunga countrymusik för er. Och nu är jag här och så kan jag inte. Baby, I'm not keeping store. Men då frågar jag, är det någon som har ett dragspel? 1, 2, 3, 4, hey! Jag hade i huvudet att hur hes man än är så kan man jodla. För det är ju det att rösten spricker så. Det är jodden ungefär. Men han ska alltid jodla. Ja, man kommer långt med charm och utstrålning. Kikki, hon vänder olyckan till vinst och jodlar sig rakt in i amerikanernas hjärtan. All right. Thank you very much. All roads lead to Nashville. You're never far away. Ja, plötsligt blir Kikki inbjuden till countryns huvudstad Nashville. Producenten Andy DiMartino ser potential i den jodlande svenskan och ser till att de får spela in en egen skiva i Nashville. I think she has a unique voice. She has her own identification. How many albums do you hope that Kikki will sell here in this country? Millions. Det känns bra, rösten funkar bra, det är ju otroliga musiker och man är i Nashville. Det är det som är grejen. Kikki Danielsson singing Wasn't That Love from her new album Midnight Sunshine. We're back with Kikki Danielsson, Sweden's queen of country music. Welcome to Video Country. Glad you could stop by today. I love to be here. Now, you've been here a couple times before, yes, right? This is my 4th time in Nashville. And don't slam the door when you get out of my life. Ja, under några år är det nästan så att Kikki har pendlarkort till Nashville. Hon får guldskivor, guldrullar och är stamgäst i stadens tv-shower. We have Sweden's queen of country music. This is Kikki Danielsson. Ja, det var som en Askungesaga nästan. Ja, Kikki älskar Nashville och Nashville älskar Kikki. En kärlekshistoria som hade kunnat fortsätta, men så kommer livet emellan. Det var ju faktiskt meningen att jag skulle gjort en LP till.
Men då blev producenten sjuk och dog faktiskt senare. Och jag blev gravid, så jag var jättenöjd med en platta och alla tv-grejer jag hade gjort. Hela upplevelsen. Ja, snacka om äventyr. För även om Kiki verkligen inte välte country i USA så fick hon i alla fall glänta på dörren till countryns huvudstad. Och inte bara glänta på dörren. Nej, hon fick rent av sin egen nyckel av Nashvilles borgmästare. Kiki, we are very pleased to have you visit with us. Very proud to present it to you. Thank you very much. Look, now, give me just one yo. Oh, lady, who... Och hemma i Sverige sitter Per Gessle och funderar på om man satsat på rätt häst. Roxette är ju så långt ifrån country man kan komma. Är det hårdrocksvägen som gäller om man vill nå ut? Nja. Ja, för duon från Halmstad finns det bara en väg och den leder framåt. Istället för att deppa ner sig över obesvarad internationell kärlek så tar Roxette klivet in i framtiden. Ja, när Roxette är tillbaka i studion för att spela in skiva nummer 2 så är det med färre musiker och fler maskiner. Och så Maries magiska röst såklart. Och det som kommer ut från den där studion sensommaren 88, det är inte bara en fet elräkning. Nej, albumet Look Sharp, det är en ren uppvisning i pop. Jag tycker den plattan Look Sharp-plattan är magnifik fortfarande. Det är ju vår bästa platta. Och svenska folket håller med. När plattan släpps äger Roxette både topplistor och ishallar runt om i hela landet. Hösten 1988 spelar Roxette i en helt egen division. Ja, välkommen till årets rockpar, Roxette. Med en exempellös framgång faktiskt i år. Man får gå tillbaka till Carolas storhetstid för att hitta paralleller. Ja, det har gått hemskt bra. Verkligen skoj. 350 000 sålda skivor på 2 månader. No. Jag måste nästan säga det. Ja, och en av alla de som kliver ur skivaffären med ett exemplar av Look Sharp, det är en datavetare på högskolan i Borås. Man kan såklart undra vad det har med saken att göra, men det kommer faktiskt vara helt avgörande i historien om Roxette. Vi ska återkomma till det, men vi kan konstatera att ett sånt här monumentalt genomslag, ja, det brukar också spilla över till utlandet. Men utomlands då? Vad sa folk då? Om Look Sharp? Ja. Jag kommer inte ihåg att jag fick någon respons alls. Det kom lite folk och tittade på de här svenska konserterna. För de hade ju hört att det var en bra platta. Så, men det finns en himla massa artister som är väldigt bra som aldrig händer. Så vi hade förmodligen inte hänt alls. Jag vet inte. Vad har du för förhoppningar om 1989 då? Vad har du för personliga önskemål, Marie? Jag önskar så att det ska gå bra för Roxette i utlandet. Det är min största önskan just nu. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. Hur besviken var du, handen på hjärtat? Nej, men jag var besviken för att jag kände att vi hade en sån fantastisk platta och en fantastisk kapacitet då. Så jag tyckte att vi förtjänade ett bättre öde än att falla i glömska. Och det är också så att gör du en platta som du känner så starkt och som vi kände för Look Sharp, så det är väldigt svårt att gå vidare i det om du inte får framgång med det. Per och Marie. Ja, Per och Marie drömmer om Top of the Pops, men får nöja sig med uppesittarkväll hos Lasse Holmqvist och Birgit Nilsson. Och samtidigt som Marie sjunger julsånger på SVT, ja, då händer det grejer i London. En artist som hittat en helt egen fil på motorvägen ut i popvärlden. När Look Sharp hösten 88 inte blir en internationell
angelägenhet så är det ju faktiskt en annan svensk som lyckas nå ut internationellt. Okej. Du kommer inte på vem jag tänker på. Nej, jag faktiskt inte. 88? Ja, hösten 88 hände det här i England. Ja, Neneh Cherry. Det här är ju grymt bra dessutom. Nej, men det tänkte man inte på att det var... Jag visste att hon var svensk. Ja, plötsligt dyker hon upp från ingenstans. På MTV och i alla coola magasin. Hon är överallt. Som en komet som slagit ner från yttre rymden. Det går rykten om att hon har något med Sverige att göra. Men kan det verkligen vara sant? När jag såg videon till Buffalo Stance första gången, det var på något SVT-program. Hjälp, hallå, var är alla? Hjälp, stopp, alltid. Jag tror det var Klabbe som var programledare och visade den här videon. Och så nämnde han i mer eller mindre en bisats. Det ska bli såväl hipp som hopp med en svensk äckling som heter Neneh Cherry. Och min spontana reaktion var att nej, men nu sa han fel. Okay. För mig var det liksom helt otänkbart att något som var så übercool kunde ha någon som helst koppling till Sverige. Vad kul att du tyckte så. Ja, det är nog många med mig som där och då tror att Neneh Cherry kommer från Brooklyn eller de hippaste kvarteren i London. Och det är ju delvis sant. Men för att hitta Neneh Cherrys rötter, ja, då får vi istället göra en utflykt hit till Göingeskogarna utanför Hässleholm. Han som öppnar dörren för barnen, han heter Don. Han bor i huset här intill som en gång var skola. Där bor han och Mocky med sina barn Nenne och Eagle-Eye. Vad är det här? Så ska vi sy en magisk trollkarlskappa. Ja, hej 70-talet. Mamma Mocky är konstnär och styvpappa Don Cherry legendarisk jazzmusiker. Ja, i 70-talets Sverige är familjen Cherrys hem en självklar plats för ett barnprogram. Jag får säga att jag blir väldigt rörd. Ja, gud, jag kommer inte ens ihåg allt. Du måste skicka det här till mig. Jag har inte det här. Shit. Men någon Göinge-flicka, det blir hon aldrig. Snarare världsmedborgare. Livet i den gamla skolan i Skåne, det växlas med resor till New York och som tonåring landar Neneh till slut i London. Skolan i Tågarp är väldigt långt ifrån The Wag Club i London. Yeah. Eller hur? Förstår vad jag menar? Eller men, fanns det där med dig då också, tyckte du? Ja, men jag antar det. Det är kanske kortare än man kan tro mellan Göingeskogarna och Londons coolaste klubbar. Åtminstone om man heter Neneh Cherry. Really positive and I think it's going to be a really good year. I say yeah to 88. Ja, med tidens klubbiga klipp- och klistra-estetik och en självklar attityd blir Neneh Cherry popstjärnan som både bryter normer och klättrar på topplistorna. Och just den här mentaliteten av something that was kind of a spirit of punk and ja, men lite så här oslipat, att man ville ta fram någonting som var liksom lite så här färdigt men ofärdigt. Lite rått. The reason why the record's called Raw Like Sushi is because it seems to sum up the attitude of the record, right? Ja, hela debutskivan Raw Like Sushi är en storsäljare. Att hon själv är höggravid och föder sitt andra barn mitt i all hype, det är inget hinder. Neneh Cherry, hon tar världen med storm. Ja, genom hela sin karriär har hon också rört sig fritt och naturligt över hela musikkartan. Att hennes allra största hit flörtar med världsmusik, ja, det är liksom ingen slump. Just as long as I stay, I'll be waiting. 16 veckor i rad. Etta, vart var det? I Frankrike. Ja, det är sjukt.
Du fick något MTV-pris också, eller? Ja. Men runt den här tiden är Neneh Cherry faktiskt inte enda svensk på MTV. Nej, inte ens på samma gala faktiskt. MTV is delighted to welcome the biggest duo in the world. They've already had 4 number ones in the US. They are Roxette. Ja, fast nu går vi allt händelserna i förväg. Vi får ju inte glömma bort att berätta om pophistoriens största slump. Ja, den här storyn har berättats förr, men den tål att upprepas. För det som till slut sätter Roxette-bollen i internationell rullning, det är varken någon skivbolagspamp eller cool media-hype. Nej, det är faktiskt en envis datavetare från Minneapolis. We set up a sign here that says "Party with us in Sweden," us being US. So that was you back in Borås? That was me back in Borås. Ja, men se, här är han alltså, Roxette-fanet från högskolan i Borås. Dean Cushman. 1988, efter några år som utbytesstudent, har han flyttat hem till USA igen. Med sig i bagaget har han såklart skivan med sitt nya favoritband. Came back around Christmas time, so I had some time off. And that's when I took this CD and had this idea that, hey, I should bring this into the radio station. I handed him this CD and said that this is some really good music that I heard in Sweden. It'd be real interesting for you to hear it. And the receptionist went and got Brian Phillips, the program director. It piqued my curiosity, but not enough for me to put it in a CD player. So it sat literally on the corner of my desk with a pile of other music. Then I started to get worried that he may or may not listen to it. And then he would keep the CD. And then I hear Dean Cushman is in the KDWB lobby. I get the call from the receptionist, and he'd like his CD back if we're not going to do anything with it. And I got a guilty twinge of, I told that kid I was going to listen to this. He's absolutely right. I did come back because I hadn't gotten it back yet. And I came in and said, if you're not going to listen to her, I just make sure I want it back. I do remember that. Pop the Roxette CD in. The look came up, and the first thing you think of as a top 40 programmer, you think, boy, the intro is good. Boy, this is really good. A college kid brought this in. This is terrific pop. I remember hitting the false ending in the song, and it picked back up again. And then I got the chill. Ooh, boy, this is... Då skickade jag runt den här låten till andra systerstationer då, för att se om de fick samma respons. Det här vet ju inte vi om överhuvudtaget. Right now, on to a brand new song from the band Roxette. Here's their new single, The Look. Thanks very much for dropping off your Roxette CD. As you may know, we are testing The Look. Response so far has been strong. You may have started something! Exclamation point. Nice. Nej, det exploderade ju från det. Ja, från radiostation till radiostation. The Look sprider sig som en lavin. Låten släpps och klättrar allt högre på topplistor över hela världen. I april 1989 når den rent av första platsen på den viktigaste listan av dem alla. Ja, nu ligger de alltså etta på USAs topplistor. Och det är bara ABBA och Björn Skifs som lyckats tidigare med samma bravad. Grattis Per Gessle. Tack ska ni ha. Du måste vara jätteglad. Försök förklara för oss lite medelålders, vad är det som är så märkvärdigt med detta att hamna först på USA-listan? Den amerikanska marknaden öppnar ju dörren till alla andra marknader. Den är väldigt inflytelserik, så att vi hoppas väl att det här händer i Europa och Japan och överallt. Och det är precis så det blir. Plötsligt skriker världen efter mer, och mer Roxette, det blir det. Listen to your heart when he's calling for you. That's the only act in our survey not from either Britain or the USA. Roxette from Sweden. You are watching MTV.
Det här är ju en häpnadsväckande utveckling på detta projekt. Fattar ingenting, men det är skoj. Mitt i all genombrottshysteri kommer det även en förfrågan från Hollywood. Och då får vi det här erbjudandet om att vara med i en film. $3,000 eller något sånt heter. Det var en nykomling, Julia Roberts, och en gammal uv som heter Richard Gere som hade huvudrollerna. Det var en lågbudgetfilm, men den var väldigt bra. De hade soundtracket till det här. Så de undrade om inte vi kunde, eller jag, då kunde skriva en låt till soundtracket. Och vi är på väg till Nya Zeeland tror jag då. Så vi har liksom, jag hinner inte skriva några låtar. Men så kom jag på den här. Att vi har ju faktiskt en gammal jullåt, en ballad som är skitbra. Och ja, sen... The rest is history. Den här filmen döps ju om till Pretty Woman. Och 6 månader senare så är det en av världshistoriens största filmer. Och vår största låt. Hur gick det för den här låten i Tyskland? Den blev jättehit. Den var etta tror jag. Jag vet faktiskt inte, men den var ju etta överallt. Så det kan mycket väl tänka mig att den var etta. Nej, den blev faktiskt bara 4 i Tyskland. Men låt oss inte vara småaktiga. För när det kommer till Roxettes bedrifter på världens topplistor, ja, då är det många siffror att hålla reda på. Hello, you fool, I love you. Jag ska börja med att lägga över en liten lapp till dig. 1, 14, 1, 2, 1, 1, 2. Och vad är det för någonting? Ja, det här måste ju vara våra Amerika-singlar på Billboard-listan. 1 med The Look, 14 med Dressed, 1 med Listen to Heart, 2 med Dangerous, 1 med Must Have Been Love, 1 med Joyride och 2 med Fade Like a Flower. En fin kombination. Det behövdes inte tänka till speciellt mycket. Nej, men det där är ju... kan man ju. Nej, men det där är ju... Alltså det är ju... i mitt liv, när man blivit så här gammal, så är det är ju det magiska åren på något sätt. Det är, ju mer tiden går, ju mer osannolikt känns ju detta. Ja, men låt oss avsluta med att försöka sätta lite perspektiv på alla de här siffrorna. Av Sveriges totalt 7 Billboard-ettor på artistsidan är alltså Roxette skyldiga till 4. Nej, men det var ju så, MTV var ju överallt. Just att man var i staterna och att Roxette var på såna här, liksom around the clock. Fick mer spel än våra videos. Way more. Nej, men så just det där, då kunde jag tycka... Ja, men det är alltså liksom... Det är från Sweden. Från Halmstad, liksom. Ja, tänk ändå att en popduo från lilla Halmstad har fler USA-ettor än storheter som Queen, NSYNC och Lady Gaga. They are the best people in the world. Love Maria, love her. Roxette is a great fan. När vi sitter och rabblar de här siffrorna och framgångarna, så till slut så blir man liksom... Ska vi inte ta en macka istället? Ja, det kanske räcker så. Vi lämnar Per Gessle med en macka och passande årgångsvin. Men även om Roxettes framfart kan verka helt omöjlig att matcha, så väntar det faktiskt fler svenska poprekord bara runt hörnet. Mer om det i nästa del om det svenska popundret.